again, and here we go. So, thank you. If ik in vroeger, also met de semester mee moet hier, ik heb dat, maar zoals ik kan niet doen dat ik dan, also, posta, also, facecream moet anders gedaan. Ook al, dan heb ik een nieuw haar met, wel, winking, ja. Ik denk dat hij aan de dag. Ik denk dat hij aan de Amerika is. En de Amerika is. Dan is het zo. Ik ben hier. Ja, ik ga dan. Oh. Oh, ik zit er heel scherp in. Ik ga hem allemaal op. Ik ben hem niet allemaal op. Zo. Ja, ik denk dat hij nu. Wat doe ik voor jou, Mimi? Face cream och den heter Romeo and Juliet. Ja. Den finns inte längre. Och ja. Jag har typ använt upp den. Så jag har i en annan. Som ser ut sådär. Och det här är min borste. Den finns inte längre. Så ja. Vad länge sedan jag köpte den. Men då är jag. Så här syns det när man har hett ut. Och eftersom att det är så här ser jag inte egentligen. Men ja, eftersom att jag har en lampa här uppe. Och den är ganska ljus. Oj, så får jag min lupa igen. Ja, sådär. Som ni vet ju så är den jättemörk och. Och jag älskar den. Och alltså den älskar jag. Den är så fin. Den ger så en stark bas i ansiktet. Och den är så underbar. Och om man ska vara ute utomlands så kan man ta den här. Om man har en mörk fis. Alltså man behöver inte köpa den här. Man köper en annan. Den är jättemörk. Det är jag. Men jag var lätt. Ja, när jag var utomlands. Så hade jag den här. Och alla bara tittar på mig. Och sen så här. Fy vad hon har solat. Vet du vad jag gjorde? Jag hade mycket sånt här på mig. Jag vill inte sola. Eller jag var. Mest. Inne då. Men. Det var ju kallt ut på nätterna. Jag var ute på natten. Så, ja, så självklart så. Så syns det att jag har solat, men det har inte. Så jag sa såhär, jag har solat, jag har inte solat, jag har för en syn på mig. Och de bara, okej. Så det är så snyggt. Så bara, tack då. Men, ja. Och jag bara, okej, tack. Och jag vill ge mig snälla komponier för att jag sminkar mig snyggt. Det är bara för att jag sminkar mig snyggt. Bara för. Och nu tar jag för ögonen så är man fingrar. För jag vill inte ta mig för att borsten. Där. Så tar jag här under också. Och ska man aldrig dra, ska man aldrig göra. Inte det här, det smittas det bort. Så jag. Så här. Så.
Ik had denk ik wel een foto van de kelling. Zoals je zo dit nu. Af. Ja, behalve elkaar. Door de brood smijt. Oh, misschien is dat slecht. Zo, nu de reclame. Zo. Nu denk je aan. Nu denk je aan. Ik heb dan een hour. Wat is het? Zal ik je haar? Je hoort een borstje. Ik heb het op bord. Wat is het? Ik ben mijn mama. Mijn broertje, ja. Her inne til. Så. Det er så fin ästning. Alltså det blir så fint när man har själva här inne. För. Och inte har vita här under. Men det tänker jag inte ha nu, för det brukar jag ha ibland. På Discord så brukar jag ha guld på mig. Och jag har guld här i här. Nu när jag har Discord har jag guld med svart eyeliner. Och ja. Jag tänkte ta lite ljusrosa och den ser så. Kanske blinkar, men ja. Så ska jag ha den här ovanpå. Ja. För jag ska till min kompis. Och hon har flyttat till Sverige. Hon bodde i någon annan land först. Hon pratar ju engelska såklart. Och jag bara stör. Men kanske kan jag prata med hon. Men det är jobbigt. För att jag hatar verkligen engelska. Och nu tar jag sån här svart. Svart. Och då tar jag det. Här är det alltså. Oj. Oj, nej! Alltså svart och jobbig. Vänta, jag har ingen spegel. Vänta, jag måste... Vänta, nej! Oj, jag har inte det. Nej! Alltså min fastnar så lätt. Vänta. Jag måste ta min syntes så dum ut. Nu måste jag ha till någon. Så. Till. Jag är inte klar, för jag ska ha andra färger också. Så. Jag ska ha... Jag tänkte mörkrosa. Här lite grann. Så. Så.
ik doe het nu. Eén klaar. Eén volgende. Hoppas. Fresca bara. Gör en sak. Fresca. Fixa så att det suddas ut. Det är snart att man kan. Vänta, min kan. Eller, ja, kamera. Nu måste bara ta ett bort. Så. Så, nu har jag suttit ut det. Och det har varit så här. Men jag är inte klar. Jag ska ha min mascara. Den är jättebra. Karbonblä. Jag tror att det ser så. Så ser han ut. Och det är X-Men. Så får ni. Här ser jag när det står. Vänta. Carbon Black. Den ska jag ha idag. Den är min favorit. Den är jättebra. Alltså den är jättebra. Den ser ut så här på själva borsten. Det är bara vår telefon där jag ringer. Jämt. Så ser jag. Så här. Så. Nu är jag klar. Jag har lite mer. Oj. Coca-Cola. So,